skinny. Du ska få en ände så får du resten av ändarna sen. Ja. Då sitter du nu lite jämma. Nu håller vi ägstet kort och vi är bara stilla. Släpp munnen. Jag får fasta det. Låt mig. Direkt tillbaka. Åh, oh, beröm. Ja. Ja, var du bra killen. Kom här. Bra. Tack. Ta bara loss den, kör tack. Igen. Tack. Loss. Bra. Kom här då. Kom igen. Ja, vad du är duktig. Får jag den? Ja, ska du kolla den i halsbandet sen. Kolla den. Tack. Tack. Loss. Nu vill jag att du håller i halsbandet när jag säger släpp. Ja. Så bara du släpper. Du tittar på mig hela tiden. Ja.